Match är kvinnor, Tekningen och Nilsson skjuter den här gången. Tekningen spelar den sina mål. Nu är det tur, går in! David Tomasek ger Färjestad ledningen i 5-3 spel. Och här är Kjellman. Eitzel. Rolo. Bergqvist. Larmi klarar. Nästa kommer via ryggen på honom. Viktor Eitzel väl. För 1-1 Färjestad. Ja, Eitzel som har börjat den här andra perioden på ett lysande sätt i varje byte han har varit inne. Bra spelat. Här är Bobby Nardella spelar för Rada. Snacka om att ha rånarluvan på! Radan länsar upp ett mål. Max Legacy plockade den pucken. Wow. Här är ett läge. Och det är ett friläge och det är mål för Färjestad. Joakim Nygård kommer helt fri på den vänstra sidan. Och överlistar Johnny Ortio för 4-3 bortalaget. Det är 3-0 värmlänningarna i period 3. Oj, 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 oj. Ett brytande vänsterbenskydd. Nästa kommer när Rodrigo Abols vänder spelet mot Magnus Nygren. Abols väntar in lagkamrater. Det är strålande spelat för Ekestål Jonsson. Titta! Och vilken räddning! Han har den, Limbo! Han nyper den i plocken på avslutet från Adam Engström. Och det blir bitvis stående ovationer i arenan. Matchens räddning. Dagens räddning. Titta på den från Limbo. Ja, men titta fram. Ja, det är inte lika mycket målchanser här nu som var det första och även i andra, utan det är lite mera. Och Kjellman fram till Marcus Nilsson. Passar till Kjell! Färjestad tar ledningen med 2-1. Ja, precis när man nämner att det inte har varit så mycket öppet. Så... Berglund tar in den där. Åslund. Westfält och Berglund! Han gör mål i SHL-debuten, Jack Berglund! När han ger Färjestad ledningen med 3-2 efter 15-28. Gratulerar, gratulerar. Ja. Och kolla leendet. Ja. Hos mitt LO i hela Färjestadslägret. Nu ska pucken samlas in när Jack Berglund gör 3-2. Elitmässigt i början också av Jack Berglund. Ny Logan Hatsko. Helvit klubba, sa han. Ja, det är intressant att se om han får ut mer av sitt spel här. Här är Nygård, har med sig Tomasek där borta. Leder Färjestad! David Tomasek, checken, nätar 1-0, 1-31. Tambellini, Sandin och Brattström plockar. Han har gjort ett par vassa räddningar. Bengtsson. Ja, det är en bra möjlighet. Och en ny fin räddning utav Brattström. Ryfors som har den chansen. Ryfors till Kepla. Tambellini. Och Brattström. Bra uppspel. Åslund vill ha den i mitten. Det blir Westfält där borta. Och då leder Färjestad. Men Marcus Westfält utnyttjar passningen från Lukas Forsell. 1-0 hemmalaget. 5-0-9. Johansson stoppar. Slunner där och jobbar ner mot Nygård. Nygård in för Åslund! Så kommer Liam Ögren, så sprintar han förbi Ögren in framför. Åh, det är 2-0! Ja, han har hittat någonting extra efter junior-VM och fansen får jubla. Från domarna. Spelet fortgår. Här kommer Nygård med ett snabba skär. Nygård försöker köksvägen och då är det stängt. För Färjestad gör 1-0. Joakim Nygård stänger nollan hos Johnny Ortio när han efter 5:36 gör 0-1.
William Wiklund. Och sen är det Nygård som kliver in rejält mot Wikman. Oj. Och så fel pass rakt på Tomášek. Och då är han skjut för fjärde matchen i rad. Och det är Tomášek som sätter Färjestad i 1-0-ledning. Så här är det Kjellman igen. 9 sekunder kvar till första utvisningen har avklarats. August Berg står redo att komma in på isen. Kjellman släpper den där vidare för Itzel. Leijsen spelar smart och då är det Mikael Lindqvist som för första gången sedan 23 november får kliva fram som målskytt. Och det är som att man ser den lättnaden i ansiktet på Lindqvist. Förbannelsen är bruten. Han är målskytt igen. Kjellman. Forsell tar sig fram på egen hand. Forsell! Gud, vad är det för mål? Lukas Forsell kvitterar 2-2. Allvarligt. Grålå. Lavner. Kjellman. Kjellman! Kjellman! Med Kjellman! Briljerar med konst. Han dribblar på liten yta och hur i hela världen kommer han fram? Han får Färjestadssupportrarna att dansa och hoppa lite högre, skrika lite högre. Fransén i mål! Noel Fransén i sin debut, 7-2! Kan ni tänka er det? Och nu är han också målskytt för den där pucken smiter förbi. Såg ut som att det inte var något läge alls för Joel Kjellman. Men efter att ha varit passnings eller involverad i de båda Mikael Lindqvist-målen, ja, då hittar han den lilla, lilla luckan hos Lassi Lehtinen. Tre mål mot noll. Per Lindholm mot Linus Johansson. Det är Linus Johansson som tar hem den duellen. Dahlström söker passningen upp och här kommer Nilsson. Johansson in framför kassen och det är en drömstart för Färjestad. Ganska farligt ändå. Ja, men de har ju en hög skicklighetsgrad. Okay. Kjellman och här är Ögren och Djuren klarar inte! Den går förbi honom! Och Timrå-spelarna irriterade, vill ha det till en utvisning. Skäller på domaren, gör Per Svensson! Men Färjestad har gjort 3 mål emot 1 efter 14.54! För att försöka... Nygård och till med Mikael Lindqvist och Lindqvist! Mina damer och herrar, vi ser det 100:e målet i Färjestad-tröjan signerad Mikael Lindqvist från Enebybergs SK från början via AIK. Och nu är han uppe som tresiffrig målskytt för Färjestad BK i SHL. Tomášek för Tjeckien och Kristoffer Ehn för Tre Kronor. Oj, möjligheten här! Som sträcker upp båda nävarna mot Färjestad-klacken när han kvitterar till 2-2. Och vilken sinnesnärvaro han har när han tar emot pucken. Hinner göra en dragning mot Marcus Högberg. Och då är han uppe på samma antal mål som Tyrad i Linköping. Har du stolta namn, din själ, den sprider sitt ljus. Dina färger lyser.